Och nu så ska vi tala om mental träning. För de här kvinnorna som nu står på startlinjen i stafetten, de behöver inte bara träna fysiken, de behöver träna huvudet också. Välkommen Stig Wiklund, du är en legendarisk mental tränare som har coachat fram, vad är det? Över 150 medaljer, va? Har du så räknat? Är det. Så är det, tack. Ja, välkommen. Tack snälla. Tack vad snälla. Tänker de då när de ska iväg här nu? Eller vilka tankar ska man ha i huvudet? Ja, det gäller ju, tycker jag då, att uppskatta att man får möjligheten att vara med och vara tacksam att man får den här chansen. Det är ju inte allom givet att få vara med i ett OS. Utmaningen är ju att det blir väldigt mycket negativa tankar, väldigt mycket ångest och mycket, ja, det blir mycket tankar. Mm. Ja, och om man själv då kanske har legat på natten och sådär, som en vanlig dödlig person, ja, som inte är OS elitidrottsperson. Men då tänker tankarna är ju väldigt svåra att behärska. Ja. De kommer ju och så, nej men inte det där just nu, jag kan inte sova och så vidare. Hur ska man hantera det? Går det? Det gör det, och det gäller ju framförallt att, med tankar att de inte får parkera. För jag tror att alla vi människor, både du och jag, har negativa tankar, negativa känslor. Utmaningen är ju att de inte får parkera, utan de får komma och gå. Och sen så får man då se till att man får andra positiva tankar. Att vara tacksam och tycka det är kul och känna en glädje över det hela. Mm. Men du har jobbat med Johan Olsson, ja, bland annat, Helena Ekholm, ja, också, som ju gjorde en comeback med hjälp av dig, kan man säga. Ja, hon den här. Ja, precis. Hon fallerar ju då i OS 2010. Och sen träffas vi den 21 april på Hallstaberget i Sollefteå för att diskutera hur hon skulle komma tillbaka som. Och det var ju lite kul, för då frågan, hur är ditt nuläge? Ja, jag har tänkt negativt, jag säger ingenting positivt, jag har inget självförtroende och har taskig självkänsla. Och då ställde jag frågan, vad vill du då? Ja, jag vill ta VM-guld. Jaha, sa jag, hur ska jag göra där? Ja, det får väl du fixa. Det är ju därför jag anlitar dig som mental tränare. Och hon tog ju VM-guld också dessutom. Så vi jobbade ju ett år då. Så tog hon ju VM-guld då, 2011, den 9 mars. Så det var ju jättekul resa. Ja, fantastiskt. Men hur såg den resan ut som ni gjorde tillsammans? Så att säga? Vad var det viktigaste? Ja, dels så träffas vi var sjätte vecka. Och sen så hade vi väldigt mycket mejl och sms-kontakt. Och så la jag upp en plan på ett önskvärt läge. Vad ville hon, vilken målbild hade hon utav tävlingen? Så jobbade vi utifrån det. Och sen så gjorde vi utvärderingar vid varje tävling. Tre saker hon hade gjort bra, vad hon kan ha gjort bättre och hur. Risken är ju med idrottare att du bara fokuserar på det negativa. Även om du vinner så är det väldigt lätt att du fokuserar på problemen. Det är min erfarenhet. Och så jobbar vi också mycket att hon fick inte älta. Hon fick älta 20 minuter, sen fick hon lämna det. För det var så väldigt lätt att det var väldigt långt med ältan. Det var ju samma, jag jobbade med Anna Olsson. Hon tog OS-guld 2006 i Turin. Så i början när jag jobbade med Anna så var det väldigt mycket att man ältade. Och då jobbade vi väldigt mycket med det där att ta en kort tid bara. Och det var fantastiskt bra. Jag tror att många som sitter hemma kan nog känna igen sig, ja, där. Alltså, ja, och inte minst jag. Men jag har ju någon slags filosofi att om jag inte sätter liksom mål och har negativa förväntningar så blir jag bara extra glatt överraskad när jag kommer någon vart. Men det är en usel taktik, tycker du? Eller? Ja, men det är väldigt vanligt. Och jag tror att de flesta människor mer eller mindre är väldigt självkritiska och ibland till och med självdestruktiv. Det är ju min erfarenhet. Jag jobbar ju inte bara med idrottsstjärnor eller världsstjärnor. Jag är ju mycket skickliga entreprenörer, företagsledare, toppolitiker. Och alla har ju den här utmaningen i vardagen att man hamnar i självkritik. Man hamnar i det här, ibland nästan det självdestruktiva. Ja, men ibland får man ju när man lyssnar på, och inte, det har jag aldrig lyssnat på dig, men då är det så här, men sätt ett mål och tro på dig själv, stå framför spegeln och affirmera, jag är fantastisk. Ja, men någonstans där så skulle man ju kunna bli en helt odräglig människa som är hög på sig själv. Alltså, hur balanserar man det där? Alltså, jag tror ju inte på några enkla lösningar. Min erfarenhet är ju att du måste jobba väldigt länge. Jag har ju Britta Johansson Norgren som vinner nu allt nu i långloppskuppen, och vi har ju jobbat då i 20 år tror jag snart. Och de flesta, som Johan Olsson började jobba med 2004, Robert Berg, Sveriges bästa travtränare 2004, Ica Rosen, Nyland, hon som entreprenör där Kristina Wallin började då med, Thomas Mertzell som är kommunalråd i Storuman, och Britta Johansson Norgren, och de har jobbat hela tiden med. Och det är ju så här att du måste jobba långsiktigt. Jag tror många går fel i att man tror att det är kortsiktiga saker det handlar om, utan det handlar om långsiktig systematik. Men skillnad på dig och en vanlig terapeut då?
Det är väl svårt för mig att bedöma, men jag jobbar väldigt långsiktigt. Och så jobbar jag väldigt mycket att våga utmana och våga tro på den jag jobbar med. Och jobbar väldigt långsiktigt. Jag har ju också Frida Karlsson nu som har vunnit junior-VM och har vunnit allt i junior-SM. Och då har jag sagt åt henne, hon är 18 år, att det här är en femårsplan ungefär vi får sikta på. Men du har med en tipslista också för oss. Här var glada ledare. Här var Frida Karlsson, ja. Ja, dina bästa råd då för oss vanliga dödliga. Sätt mål. Ja. Ja, men jag ska säga så här. Om jag säger det så här, men jag tänker att jag ska vinna OS i backhoppning, ja. Så är det ett ganska kassmål kan jag tänka mig för min del. Ja, eller? Men eller hur? Alltså, jag tycker man ska utgå från ett nuläge, och vad är mitt önskvärda läge? Det kan ju handla om att ge feedback till barnen, det kan ju handla om att äta lite bättre, det kan handla om att jag ska gå 10 000 steg per dag. Alltså, jag tror att man ska hitta väldigt enkla mål. Så jobbar jag ju också med dem jag jobbar nu med, alltså med väldigt enkla mål. Och så utvärdera varje kväll. Jag skickar ju sms till alla jag jobbar med varje kväll. De får ju en handlingsplan och så får de utvärdera varje kväll. Ja. Och det tror jag är jättebra. Skriv upp 2-3 bra saker. Ska man göra det varje dag också? Ja, jag tycker man skulle skriva upp det varje kväll. Det är kanske mitt enskilt bästa tips som Helena Ekholm har tyckt det var helt fantastiskt. Alltså, hon fick se upp 2-3 saker som hon gjorde bra. Johan Olsson inför VM när han var sjuk och hade tufft och låg 7 veckor och träna och träna och sov. Då fick han skriva 5 saker som han gjorde bra varje dag. Mm. Och det var fantastiskt bra övning. Alltså, jag har väldigt bra erfarenheter. Och inte bara toppskidåkare eller världsstjärnor, utan även alla. Och jag har alltså väldigt mycket bra effekter av det. Fokusera på det positiva. Glaset ska vara halvfullt om andra ord. Eller? Ja, alltså kanske mer av det. Jag tror att vi alltid har negativa tankar och att man har utmaningar. Och så där. Men jag tror det är väldigt viktigt det där att man ser det positiva även när det som det är svårt. Jag tycker att vi prövas i problemställningarna. Alltså, hur hanterar ett problem? Hur hanterar saker negativt? Mm. Då gäller att kunna ha kraften att våga se det som kanske är positivt i det problemet. Och utifrån det blir stark, alltså blir väldigt mentalt stark. Och slutligen, var tacksam. Ja, ja. Det är ju ganska häftigt. Britta Johansson-Olin nu som jag jobbar med långloppssidan här, som har tagit 6 raka segrar. Hon säger, vi pratades vid igår, då sa hon just det här att hon fick skriva varje kväll vad hon är tacksam och skicka till mig. Och det har gjort att hon har fått ett helt annat perspektiv. Hon har tagit bort mycket av den här prestationsångesten. Jag tror att det är väldigt viktigt för att hitta en inre harmoni och lycka. Det handlar väldigt mycket om att hitta det du är tacksam. Mm. Väldigt mycket enkla grejer. Jag kan känna att jag är tacksam att jag får sitta här och prata med dig här och nu. Ja, det var det som gör mig glad då. Eller hur? Ja, men alltså, det är så lätt att man glömmer bort det där. Jag tycker det är väldigt viktigt det här, att vara tacksam och hitta de här små sakerna. Det handlar inte om att ta VM eller OS-guld. Ja. Det handlar väldigt mycket om i vardagen. Att, ja, men att jag har en fantastiskt bra fru exempelvis som stöttar och hjälper till. Det kan handla om att jag mår bra eller att jag är frisk. Och jag är tacksam att du kom, Stig. Tack så hemskt mycket. Nu går vi lite stärkta in i den här dagen. Eller hur? Ja. Så ska det vara. Och framförallt